What's up Malmö? Oj, det är jättemycket folk. Tänk om inte det funkar. Tänk om inte det funkar. Sitter koreografin eller? Oj, vilken? Exakt vad koreografen vill höra dagen innan. Alltså det är inte okej alltså. Man blir orolig. Vad har hänt? Jag kanske började koreografera lite på balkongen med mina AirPods och råkade tappa ner den från balkongen va? Så den hamnade på grannens uteplats va? Yo hörni, what's up? Välkomna till en ny video. I den här videon ska ni få hänga med på några riktigt hektiska dagar i Nino och Julias liv. Det är, ska vi se vad för dag? Det är fredag idag, eller hur? Ja. Fredag. Vi är på väg ner till Fryshuset för vi ska repa. För vi har två gigs de kommande dagarna som såklart har kommit in i sista minuten. Som det alltid gör. Också, så... måste bara avbryta där. Det är inte bara två gig, det är två olika gig på olika locations i olika städer. Och helt olika nummer. Låt oss backtracka det här lite då. Imorgon ska vi till Örebro tänkte jag säga. Vi ska till Öland och gigga på någon typ företagsgrejs. Och det gigget fick vi in när då? Jag vet inte, i veckan. Ja, i veckan. På måndag åker vi ner till Malmö. För på tisdag ska vi köra i sommarlovsmorgon tillsammans med Liamo. Och det blev klart igår, alltså torsdag. Igår eftermiddag. Det blev klart igår eftermiddag på torsdag. Vi ska göra det på tisdag. Jag kan säga, är det någon av er som någon gång drömmer om att bli dansare och jobba med det? Det är så här det ser ut pretty much. Så var beredd på det. Det som hör till också, det är att vi har inga kläder till något av detta. Ja, nej, det ska vi... ska vi trycka in också. Ja, det ska vi lösa. Och vi har ingen tid att göra det heller för att vi åker klockan 8 imorgon till Öland. Sen kommer vi tillbaka sent söndag kväll för att sen åka till Malmö igen på måndag. Vi har ju kläder, men vi har de här uppträdarna vi har idag, är det önskemål om specifika kläder och de har vi inte. Nej. Och så underbart när man är med i TV också, då får man aldrig ha logo på någonting. Så alla så här Nike-kläder och alla snygga grejer man har, det är bara att glömma. Another day in the slain dance studio. Kommer på det också att vi har ju till gig nästa vecka också. I Härnösand, ja. Ja, på fredagen, eller hur? Jag vet inte. Jo. Det är lite mycket nu, jag vet inte. Någon gång, förmodligen fredag eller lördag. Jo, det är fredag för vi åker hem på lördag. Ja. Men den showen är ju redan inrepad och klar. Ja, jo. Så det, alltså det är lugnt så, men det som är med de här två giggen är att vi ska skapa grejer som inte riktigt finns. Var börjar vi? Mm. Vi börjar med Liamo. Ska vi börja med Liamo? Of course. Bjuder upp ödet ut på en dans. Hur har vi det? När man säger det, det är vi som är ödet. Han bjuder oss upp på en dans. Bjuder upp ödet på en dans, ey! Bro! Fast han ens. Blodet pumpar dopamin i natta. Näck det gas det ska! En gång till. Det är det sjukaste. Nu har vi fått ihop det. Nu ska det repas, men nu har det skapats i alla fall. Alltså, det är så jäkla dränerande att korra. Man måste använda all sin hjärnkapacitet. Och det är utmattande för oss dansare alltså. Ja, precis. Så, typ. I vanliga fall vi kollar en show, det är publiken fram. Det finns en... Alltså show är ännu svårare. Det är enklare typ man kollar till våra dansvideos. Eller ännu enklare när man kollar till klass. För då är det bara jag själv. Vi ska inte tänka på någon annan dansare. Vi behöver inte tänka på så här, hur ser det ut på scen och sånt. Jag lyssnar bara på låten och gör bara det som kommer till mig. Mm. Men när man ska tänka sceniskt, det är det jobbigaste. Mm. Men det är en del av att vara koreograf också. Ja, nu är vi färdigrepade hörni. Vi befinner oss i Mall of Scandinavia. Tänk att det finns mest klädbutiker här. Så om vi har bäst chans att hitta kläder här, tänker jag, av alla ställen. Ja. Jag måste bara säga, vi har precis repat i 4 timmar. Ja. Jag fattar inte hur man gjorde förut när man gick sin dansutbildning och dansade typ 7-8 timmar per dag. Men då var man in it, förstår jag menar. Nej, alltså det var helt sinnes. Jag fattar inte om man klarar av det.
du har inte sagt, när tränar du senast? Tack för den. Nej, men ärligt talat, när tränar du senast? Ärligt talat, alltså det är månader sedan. Ja. Kändes så idag. Det är inte så konstigt att det var lite jobbigt idag? Ja, nej. I och för sig. Någon om det. Jag är på ett bra form, för mig var det så enkelt. Ja, fan vad nice för dig. Men det vi letar efter i alla fall, det är, vi behöver någon blåaktig outfit. Ja. Och sen till Liam och sommarlov, då ska det är till hans, ja, för det är till hans nya OS-låt vi ska köra. Ja. Checka in den om ni inte har hört den, by the way. För OS börjar här i slutet av juli. Ja. Kanske till och med börjat när ni ser den här videon, I don't know. Så vi ska ha någonting blått och gult, skitsvåra färger och inga loggor. Det är liksom inte heller blått och gult är astrendigt just nu heller. Nej, exakt. Det är så mycket jag behöver för panik. Det är ett köp, eller? Ja. Men? Men ska inte jag också ha glitter då? Jättegärna. Annars du sticka ut. Jag vill jättegärna att du har glitter. Jag vill att du glittrar varje dag. Vet du vad? Då får du lära dig att pimpa skor. Ja, med glädje. Alltså jag pimpar gärna hela vårt hem om det är som är sånt här stenar. Alltså du är typ obsess med stenar. Ja. Det är det bästa jag vet. Jag kan alltså inte fatta att du skippade den här vattenflaskan som du såg på Lyko. Ja, jag är lite ont i hjärtat faktiskt. Jag vet inte varför, jag gick förbi den två gånger. För att jag har tre vattenflaskor hemma redan. Ja, men den där har du letat efter länge. Det var den här, vad heter de trendiga Stanley. I USA. Ja, en glittrig men Stanley. Men det var inte en Stanley. Nej, men det var en Stanley. Om ni ska dansa, köp bra skor, alltså med dämpning. Inte på din sko, men nu när man ska gigga, då kan man köpa. Ja, det där gick ju rent åt helvete kan man säga. Ja, rakt av. Vi har alltså bara hittat ett par skor som vi typ igen kan det klara oss utan, men absolut. Det här är ett par skor jag egentligen inte ens ville ha, men jag behöver ett par jättevita imorgon. Men jag såg, jag kollade våra biljetter på måndag. Vi åker inte först tre på eftermiddagen, så vi har en till chans att kolla. Då ska vi faktiskt till Nacka Forum och se om de har någonting. För jag vet att de har en New Yorker-butik där. Och den brukar ha lite så här, ja men lite färger. Mer streetigt. Dock med massa jäkla kladd på, det är det som är problemet. Men jag har aldrig handlat den någonsin, men de har i alla fall färg. Herregud, jag är helt, helt andfådd. Jag vet inte vart vi lämnade av sist, eller vad ni såg senast. Men idag är det måndag. Vi ska åka ner till Malmö. Och vi kom hem igår från Kalmar, för vi hade gig. Så vi har idag haft ungefär 2 timmar på oss att hitta gula och blåa plagg. För vi hittade ju inte det sist gång, som ni kommer ihåg. Så vi har varit i Nacka Forum. Vi har köpt Nino hittade en blå outfit, vi får köra på den, den är inte perfekt, men vi får köra på den. Jag köpte, hittade typ ingenting gult som var nice, så jag köpte vitt set typ och tänkte färga det som ni tipsade om, eller gud förlåt jag sa vad. Ni tipsade mig på Snapchat om att man kunde färga sina kläder, så jag köpte en sån på Panduro och pray to God att detta funkar nu, för annars är jag, annars har jag inget imorgon. Nu är klockan 12, tåget tog klockan 3. Jag ska egentligen förtvätta det, sen tvätta med det här och sen tvätta det igen. Och torka det, det kommer vi inte hinna. Så vi kommer åka ner till Malmö med blöta kläder. Förhoppningsvis gula dock, så håll tummarna nu. Gud, det är så. Tänk om inte det funkar. Tänk om inte det funkar. Vi ska färga de här mjukisbyxorna. Jag kommer klippa av dem här sen så att de blir som långa mjukisshorts typ. Vad säger ni? Kommentera om ni säger shorts eller shorts. Det är samma, jag säger även hårt. Nej, man, andra ser hårt, men jag ser hårt. Ja, whatever. Hör inte till just nu. Också den här tröjan som liksom blir ett gult set. Och då matchar jag Nino bara att han är blå och jag är gul. Nu blev det jättemörkt här. Ser ni mig? Hallå? Det står dock att man ska förtvätta. Och det hinner vi ju absolut inte. Så jag får bara blöta dem här i diskon. Och sen får vi slänga in i tvätten. Vi har absolut inte tid med detta. Åh gud, jag är så nervös. Här ligger, den är blöt nu för jag har blött ner den. Det är kanske lite för blöt, vet inte. Och då ska man bara liksom ställa in den här rakt in i mitten. Och sen bara köra ett tvättprogram. Släng en like nu så att detta funkar. Hörru, ska du kolla resultatet? Har du kollat redan? Nej, faktiskt inte. Det som är grejen också, det är att jag har gjort, det skulle behövas liksom snurra en timme till, men jag hinner inte det. Nej. Oj, det ser ganska bra ut. Inte bara ganska. What? God. Men där kom här en batterus. Okej, okay. Byxorna.
lite halvflammigt, men det är väl för att... Fast det kommer inte synas, tror jag. Nej, det kommer bli bra. Alltså... Precis, för att det är för att det inte var 100% polyester. Eller nej, vad fan. Ni fattar. Så här är det. De ska köras en gång till i tvätten. Aha. That's why. Det är förmodligen... Kommer du hinna det då? Ja, jo då. Det finns lite tid på. Ja, måste annars kommer färga av sig. Därför du ser här. Kolla, det har liksom blivit lite färg så här. Så de ska liksom... Nu ska de sköljas och göra rent också. Men det är gult! Det är bra! Alltså jag hade... Vi kan jobba med det här. Alltså jag hade aldrig gissat att det skulle bli så här bra. Nej, inte jag heller. Sen håller jag även på att packa alla kameragrejer här också. För vi ska ju faktiskt inte bara ner och dansa. Vi ska försöka få till lite nice content på det här också. Så det är mycket att tänka på. Och imorgon är vi både dansare och ska göra koreografi. Dels ska vi skapa den och sen ska vi utföra den bra i tv. Hitta kläder och... Du behöver inte mixa musik, men ibland behöver man göra det. Och sen ska vi försöka göra lite nice content runt det här också. Vilket då ska vi komma på nice idéer för det. Till exempel den här YouTube-videon som vi filmar. Vi ska göra lite grejer på TikTok och sånt. Och det ska filmas till och med sig rätt utrustning och allting. Och sen ska det redigeras. Det är lugnt. Det är lugnt, men I'm just saying. Grejer som folk kanske inte tänker på. You made it! Eller we made it faktiskt. What's up Malmö? Jag har nog aldrig åkt tåg till Malmö. Det är nog första gången jag är på stationen här faktiskt. Nu så. Ah, där var ni! Ja, jag såg inte. Men Bert med dig. Ja, riktigt högt och fint i tak alltså. Vad gör vi nu? Packar upp, eller packar upp med ställa av oss väskan och så. Och sen kanske vi ska kolla om Liam och hans team är här. Vi skulle höra av oss, sa de. Ja, nu är vi på väg och ska möta upp resten av gänget. De är på någon restaurang som heter Ruts. Ja, men jag är faktiskt väldigt hungrig. Nej, jag åt ju en hel godispås på tåget så jag är inte hungrig. Men jag behöver få i mig middag. Tala för dig själv då. Ja. Sitter här med hela gänget. Hello, har vi kingen där? Ja. Hello. Hej, hej. Så har vi Liam här och med familj också. Hello. Hello. Är du taggad för imorgon? Ja, det ska bli kul. Själv då? Jo då. Sitter koreografin eller? Oj, vilken? Exakt vad koreografen vill höra dagen innan. Ja, exakt. Ja, vi får se. Kommer bli grymt. God morgon på er hörni. Klockan är typ 6:50. Nu står vi i repan och väntar på resten av gänget. Innan vi ska hoppa in i en bil och be oss väg till sommarlov helt enkelt. Ska vara spännande att se vart det spelas in. Det är någon park, Brasiliers park eller något. Jag har förstått att det kan befinna sig en varelse där som ska vara lite hoppare. Se om vi träffar den. Vädret är lite oklart idag. Det ska börja regna vid typ 11 eller 12, så jag hoppas verkligen vi är klara innan dess. Det är lugnt, det ska vara så. Håll tummarna. Rullar vi in, spännande. Oj, det är jättemycket folk. Ja. Du bara hoppas att vädret håller sig. Men vi måste ju repa och sånt. Vi har inte testat scenen, vi vet inte var vi ska stå. Då gör vi det inför publik, I guess. Okej. Ja, här är lite folk. Nu har vi fått in i Serena. Vi har repat lite. Eller repat, vi har sett hur vi ska stå. Ja. Och sista scenen, då är det liksom nerför. Så vi kommer dansa in liksom en liten lutning nerför. Väldigt spännande. Det blir kul. Nu hör ju inte jag dig, jag är bara mig själv här. Ja, samma. Men vi ska komma behöva gå ut och repa nu. Ja. Men outfit som blev bra. Alltså, vi är ju verkligen Sverige. Och ni vet ju vad vi har gått igenom för att få det här. Ska vi se Julias reaktioner efter någon sett första repfilmen. Alltid de här. Ja, de åker åt helvete. Lesson learned, har aldrig hår i ansiktet i tv. Jag får nästan bara lite koll över axeln för jag kommer ju med ryggen mot. Mm. Nu ser du vad jag menar med att inte ändra vårt fokus. Det är bara att köta på och le och... Tycker jag ändå såg bra ut. Bara trycka på liksom. Ja. Det var ju ett rep liksom. Hur känns det? Det känns bra, det känns bra. Är jag pepp? Är väldigt ja, jag tycker att det är kul att det är så mycket folk här. Det är bra avslutning. Halv tre var någon. Någon över halv, vänta, halv tre i natt. Ja, ja. Någon kom hit halv tre. Alltså det är inte okej alltså. Man blir orolig. Det är inte Justin Bieber. Nej, eller nej. Justin Bieber.
Hörrni, kolla vem vi sprang på här då. Hej! Alltså... Så kul, vilket kärt återseende. Ja. Så länge sedan nu. Mm. Men vi har ju sett sig i Malmö tidigare. Ja. Och jag är ju ett fan av er, såklart. Ja, men right back at ya. Jätteglad att ni är här i sommarlov, så ni får kolla på sommarlov. Ja, det måste ni göra. Ja, just det, jag har inte ens sagt. Ni måste in och kika om ni inte har sett programmet. Ja! Nej, men skitkul att springa på dig idag. Ja, men detsamma, detsamma. Så kul! Fasen vad kul det här har varit, hörni. Det var riktigt kul. Åh, vilken fin bakgrund vi fick. Ja, goals. Trevligt. Jag vet inte om vi har pratat sen vi uppträdde. Det kanske vi inte har gjort. Jag tror inte vi har det. Nej. Men det började ju regna. Men det gör ingenting. Det gick bra ändå. Det var lite halt, men det löser. Ja, man kunde inte trycka på allt man ville liksom. Nej, men kul var det. Och vilken otrolig publik. Ja, riktigt bra turn up. Tack till alla som kom och ville ta bilder och allting. Jättekul att träffa er. Och Leanne var ju en stjärna som vanligt så. Och gillar den här videon, släng jättegärna en tumme upp och prenumerera på kanalen så ni inte missar kommande videos. Och kolla in programmet för tusan om ni inte har sett det. Ja gud, kan vi länka det på något sätt? Eller? Ja, men vi lägger det i beskrivningen. Ja, vi lägger det här nere. Så ses vi i nästa video så får ni ha det bra till dess.